Ja men hej och varmt välkomna ska ni vara till O-ringen TV avsnitt nummer 24 är vi på nu och tillbaka i skolbänken igen och idag så ska vi titta på hur man kan minimera sina misstag. Något som jag hoppas ska kunna hjälpa er ganska så mycket och förhoppningsvis kunna undvika någon pinsam situation där ute i skogen. Och jag är säker på att många av er har gjort en större boom genom eran orienteringskarriär. Och jag tänkte faktiskt själv börja med att dela med mig av en boom som jag gjorde på, det här var DM-stafetten när jag sprang H20 2009. Och då kanske den första frågan som poppar upp hos er är DM-stafetten i H20 för 11 år sedan. Han som ser så ung ut. Skämt åsido så var det var DM-stafetten första sträckan sprang jag och jag hade väl en ganska skakig inledning med första kontrollen och andra kontrollen fick jag visserligen fint men jag hade väl inte full koll där ska jag erkänna. Och sen så ut till tredje kontrollen här drar jag lite granna snett. Jag följer höjden ut här och tänker väl inte så mycket. Jag läser väl försöker läsa på punkterna här ut men har väl inte 100% koll får man väl säga. Kommer ner på den här lilla flacka ytan och sen när jag kommer över mot den här lilla höjden då tänker jag att nu börjar jag ju faktiskt närma mig kontrollen så jag måste ju börja läsa in mig. Så då tittar jag och ser, men jag har ett kärr på höger sida och jag har en höjd på vänster sida och då tittar jag och tänker att men det är ju det här kärret såklart, det är ju mitt understrecket, passar ju perfekt. Och sen så tänker jag väl att den här höjden då är det den här vänstra höjden, det är den här tror jag då antagligen. Så jag fortsätter springa och tänker att nu borde den komma här ganska snart. Jag ska bara ut på den här kanten här och ni ser att det blir lite rött här, man märker att jag saktar ner här lite grann och tänker att nu borde den vara här. Men den är inte där. Och då tänker jag naturligtvis att jag har väl kommit lite för kort antagligen då. Och jag fortsätter springa ner för här då och kommer till en annan höjd. Och här sitter det faktiskt en kontroll då, en gafflingskontroll. Och jag står och kliar mig där i huvudet och tänker vad är jag nu då någonstans. Och får då försöka lista ut var jag är någonstans och fortsätter springa ut här och kommer till slut ut till hygget och då förstår jag, okej, jag är vid hygget. Och när jag är vid hygget då kan jag börja ta mig till kontrollen tycker jag. Så jag springer söderut, hamnar alldeles för långt söderut ner nästan vid kanten av det här hygget och då förstår jag att okej, här är jag, nu måste jag norrut igen. Gör en liten krok där igen på slutet och sen får jag kontrollen. Jag gör egentligen alla misstag man kan göra här. Det här var ungefär en 3 minuters boom för mig. Det var ju inte en enormt stor boom kanske. Men i sammanhanget, en stafett vill man ju absolut inte tappa så tidigt i loppet. Det är ju inte alls särskilt kul. Så hade jag kunnat minimera ner den här boomen, hade jag gjort några smarta drag här så hade jag kunnat minimera ner tiden till i alla fall 1 minut tror jag. Så då hade jag kunnat spara 2 minuter som gick bort där bara, helt enkelt. Så man kan lära sig att minimera de här misstagen, då slipper man att stå där sen efter tävlingen och försöka förklara för sina kompisar varför man har sprungit i en stor cirkel i 15 minuter och kommit tillbaks till samma kontroll. True story förresten. Men jag är inte här för att berätta anekdoter idag. Jag ska ju faktiskt försöka berätta lite hur man kan tänka för att minimera sina misstag. Och det jag tänkte börja med är att måla upp ett scenario här. Så då har jag en annan karta här som jag tänkte vi skulle kika på. Och vi har sprungit in till den här kontroll 1 nu då och ska bort till kontroll 2. Och vi ger oss av och tycker att men det här stämmer bra. Vi får den här branten väldigt fint. Den är precis på vägen ut här då. Och checkar av den och springer vidare mot, vi kanske passerar den på vänster sida och så fortsätter vi här. Och kommer fram till stigen, passerar stigen och tycker att men det stämmer ju bra. Vi vet inte exakt vart vi passerar stigen men vi tycker att det är ändå okej för att vi vet ju att vi var vid stigen så vi vet ju ungefär var vi var någonstans. Så vi fortsätter och tänker nu ska vi ha de här 2, jag vet inte om ni ser men det är 2 stenar precis här under strecket och så en tredje där som ligger precis och de tycker vi att vi ska läsa. Men vi ser inte riktigt om vi försöker passa in. Vi kanske ser något som liknar en sten och tänker att det där kanske är den. Så vi fortsätter i alla fall att springa och får inte riktigt ihop det och tänker att men jag fortsätter, det borde vara här framme nu. Och så kommer den här backen då och tänker men det borde vara upp för den här då. Och så kommer man upp här på toppen och här sitter ju ingen kontroll. Och då tänker man okej, nu börjar man få lite panik här. Det här känns inte så bra. Kontrollen sitter inte här. Jag vet inte exakt var jag är någonstans. Och då kanske man börjar tänka
var det är någonstans. Så jag tittar, okej, det är ett stort höjdparti här. Ja, men jag kanske är på det här höjdpartiet, för jag måste ju ha sprungit för kort antagligen. Jag börjar då tänka att ja, men jag ska väl bara ner för den här backen och sen upp på nästa höjdparti, och så kommer jag komma till kontrollen. Så man börjar springa ner för här, och till slut så kommer man fram till den här stigen och tänker oj, stiger jag väl lite till höger här då. Och så fortsätter jag springa norrut och ser till slut husen, och då inser jag mitt misstag. Och jag har ju faktiskt kommit alldeles för långt bort här och måste springa tillbaka. Och sen när jag är tillbaka här vid kröken så tänker jag nu ska jag in bara här och springa rakt upp till kontrollen. Och kör allt vi har upp och kommer igen lite snett. För att vi stressar in, vi tar inte riktigt noggrann riktning in till kontrollen. Och sen så måste vi då igen, ja, men då ser vi kanske att den här branten är här då, i alla fall förhoppningsvis. Och sen då kan vi ta oss ner till kontrollen och äntligen ta den då. Så det är mycket som går runt i huvudet. Det är ju lätt att tänka att man har kommit för kort istället för att man är rätt. Det är lätt att tänka att ja, men jag ska bara fortsätta lite till så kommer jag komma till kontrollen. Det är också väldigt lätt att försöka passa in kartan efter verkligheten. Man ser detaljer och så får man det att stämma med kartan, även fast man kanske vet innerst inne att det inte riktigt stämmer. Och jag tänkte berätta om 5 steg då som man kan använda sig för att försöka inse sina misstag och minimera bommarna då. Så steg 1 är egentligen det viktigaste steget, skulle jag säga. Det är superviktigt, och ju tidigare man kan ta det här steget, desto mer tid kommer man spara, desto lättare är det att läsa in sig. Och det är att inse att man håller på att göra fel, eller att inse att man redan har gjort fel. Ju tidigare man inser det, desto bättre. Och när man då har insett det, då är det steg 2. Och det är att stanna, eller åtminstone att sakta ner tempot. För att kunna läsa in sig och förstå vad man är. Och då kommer vi till steg 3, som är att backa tillbaka. Och inte fysiskt backa tillbaka, utan tänk i huvudet. Var någonstans visste jag senast att jag var? Var det vid den här punkten som var någonstans här borta, som jag då visste att jag till 100% att jag var på det stället. Man måste tänka tillbaka till det stället, och när man har tänkt tillbaka till det stället, då kan man gå till steg 4, som är att spela upp de olika scenarierna som finns. Ja, jag kanske sprang så här eller så där. Och då brukar man ofta kunna koppla ihop detaljer man har sett längs vägen när man tittar på kartan och få det, ja men det här stämmer ju faktiskt. Det är ju så jag sprang, och jag gick lite vänster och det är nog så det går till. Så det är jätteanvändbart. För mig brukar jag tycka det är jätteanvändbart. Och sen kommer vi då till steg 5, när man väl har identifierat var vi är någonstans. Då kan vi lägga upp en ny plan för hur vi ska ta oss till kontrollen och sen genomföra den då. Så om vi går tillbaka till det här scenariot igen då, så kan vi ju titta på hur man skulle kunna tänkt här då. Och vi får väl säga att nu har vi ju missat här ganska mycket. Det var ju först när vi kom upp på den här höjden som vi inser att nu har vi gjort fel. Och istället för att då försöka passa in kartan efter verkligheten och tänka att det är lätt att tro att vi har kommit för kort eller något liknande, så skulle vi istället här tänka tillbaka. Var visste vi var vi var senast? Och jag skulle säga att det var antagligen den här branten precis i början, skulle jag säga. För den var en tydlig punkt som vi visste precis säkert. För efter det så var vi lite osäkra. Och då tänker vi tillbaka, ja men jag passerade ju faktiskt om vänster till den här branten. Och då har jag nog gått lite. Och just det, men det var ju faktiskt ett kärr här, kommer jag ihåg nu. Kanske dyker upp i huvudet då, förhoppningsvis. Och då kanske man tänker, ja men då passerar jag nog här. Och så kanske man börjar få det att stämma in. Och då, när man väl har tagit sig tillbaks och tänker, ja men då kanske jag är här. Då måste man ju dubbelkolla det mot verkligheten och se, okej, men då borde vi ha en brant här då. Ja men det stämmer ju faktiskt, vi har en brant här, så det stämmer ju faktiskt. Och när vi då har identifierat det, då är det också jätteviktigt att vi faktiskt också lägger upp en plan. Och då ser vi att vi ska över de här 2 höjderna här, ner i de här sänkarna och sen upp på den här lilla näsan med den här höjden där kontrollen sitter. För om vi bara springer iväg direkt är det jättelätt att vi går ut i fel riktning och springer alldeles för snabbt eller någonting, så att vi gör ett till misstag, så att vi igen måste läsa in oss då. Så det är jätteviktigt att där inte hetsa upp sig, utan att man verkligen är noggrann och orienterar in, för att när man har missat så är det lätt att göra fler misstag. Så kom ihåg det verkligen också, att vara noggrann när ni väl har identifierat vart ni är också, så att ni inte gör ännu mer misstag. Då kan man spara jättemycket tid.
Och jag skulle säga att det finns vissa beteenden som man går igenom i huvudet när man missar. Och det gäller att försöka identifiera de här beteendena som man har när man bommar. Och så om ni på någon tävling har bommat, så när ni kommer i mål, så tänk gärna tillbaka och gå igenom, vad gick igenom mitt huvud när jag sprang den här sträckan, och varför blev det så här att jag bommade? Vad var det jag tänkte? Vid vilken punkt var det jag gjorde misstaget? Var det kanske att jag läste den här stenen som den stenen, och varför gjorde jag så? Och om man kan börja tänka ut de där beteendena och komma på vad de är för några beteenden, då kan man också lära sig, när man väl är ute i skogen, sen också identifiera att jag håller ju faktiskt på att göra en sån här grej nu så att jag kanske missar. Och då kan man fånga upp det här tidigare, och då kan vi ta det här steg 1 mycket tidigare också och faktiskt komma på att vi håller på att göra ett misstag. Så försök verkligen att jobba med att komma på när någonting händer, komma på er själva att nu håller jag på att göra en bom. Så försök hitta de där beteendena som leder till bommar. För det är lätt att vara, jag ska inte säga lat kanske, jag vet inte, men det är lätt att vara lite lat i sin orientering och tänka att man är på rätt väg och försöka passa in verkligheten till kartan. Så jobba verkligen med det. Men det är bara ut och öva och testa på det här, för att det är bara det övning som ger färdighet. Och nöt på med det. Ja, vi tänkte också att vi kanske skulle göra ett separat avsnitt om bomma smart i lunsen, för det är lite av en konst i sig. Det är inte helt enkelt i lunsen, och jag tror att det är många av er som kommer ha nytta av det i sommar, förhoppningsvis. Så om ni vill ha ett sånt, så får ni jättegärna låta oss veta genom att antingen skriva i kommentarerna nere, eller skicka ett mail till oss, eller gilla videon. Men annars är det bara att följa kanalen och trycka igång de där notiserna så att ni inte missar nästa veckas avsnitt som kommer klockan 6 som vanligt. Så ses vi då. Ha det bra. Hej.